Hej! Idag så ska vi kika lite närmare på den här krabaten och det är en Roomba i7. Den här roboten är perfekt för dig som vill kunna kontrollera när och framförallt vart du vill städa ditt hem. Det är ungefär som om du hade en traditionell dammsugare och gjorde det själv. Men låt oss behålla den i garderoben och lägga över det tråkiga fast väldigt viktiga städandet till Roomba istället. Och som man brukar säga, vad finns det under huven? Om vi vänder på den här Roomban, då ser vi att den använder sig av ett premiumsystem för rengöring. Och det är i 3 steg och det är med Dual Multi-Surface gummiborstar och 10 gånger mer sugkraft än tidigare modeller för att rengöra olika golvytor i ditt hem. Varje borste är konstruerad med slitbanor i gummi och tappar aldrig kontakten med underlaget. Oavsett om det är ett hårt trägolv eller en matta. Den anpassar sig alltså för att få bort allt från små dammpartiklar och smuts till hårstrån och skräp. Så djurägare och småbarnsföräldrar, grattis! En funktion som jag personligen gillar, det är Smart Mapping. Med den kan din robot veta skillnad från till exempel köket och vardagsrummet. Så du kan bestämma var och när det ska rengöras. Roboten kan dessutom komma ihåg flera våningsplan och därmed så kan den anpassa sig efter hur de ser ut. Vilket är helt otroligt. Med iAdapt 3.0 navigering, då lär sig i7 layouten för ditt hem och bygger personliga och detaljerade smarta kartor. Så att den ordentligt kan rengöra hela våningen. Den gör detta genom att skapa visuella riktmärken för att hålla koll på precis var den är och var den har varit och vad som är kvar att städa. Som batterinivån till exempel skulle börja ta slut, ja då åker den iväg själv och så laddar den och sen fortsätter den när den slutar för att säkerställa att jobbet blir klart. Och du kan komma hem från jobbet till ett rent och fint golv. Smart va? En annan riktigt smart grej med Roomba i7, det är hur lätt det är att kontrollera den. Du kan bara säga Roomba, rengör under köksbordet med din röstassistent eller via iRobot Home-appen. Då städar den just den platsen. Så det är som att du har en egen liten robotstädfirma hemma. Vilket du faktiskt har. Men låt oss snacka lite mer om den nydesignade iRobot Home-appen som faktiskt revolutionerar hur du rengör. Appen kan om du vill ställas in på svenska och roboten pratar även svenska. Även om det skulle vara kul att ställa in den på till exempel tyska. Deutsch. I appen kan du även lägga in zoner där du vill att den ska städa och zoner där du inte vill att den ska städa. Till exempel lekhörnan eller där du har ditt husdjurs matskål. Och den känner automatiskt av objekt i ditt hem som soffor, byråer och bord, andra tänkbara störmoment. Roomban kan även aktiveras genom din telefons geolocation så att den börjar städa när du lämnar hemmet. Vilket jag faktiskt tänkte göra nu. Så tack för att du kollade. Vi hörs!